Om jag säger Danmark, säger du? Oh, vi är röda, vi är vide. Om jag säger Sverige, säger du? Oh, ja, då får, nej, jag ska inte sjunga med nu. Jo, då, du vill. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Om jag säger söta Spanien, säger du? Entonces hablamos sobre Andalucía. Tenemos una casita allí en una ciudad que se llama Marbella. Es un respeto de hablar con la gente. Wow. I kan höra att Elisa, hon bor i Sydspanien. Naturligtvis. Om jag säger Norrland, säger du? Var var det vi höjde branschen? Var det eller var det? Och min Tom hade hört kattar över björn. Som jag kör så är Lisa från Norsverige. Om jag säger pirater, säger du? Oh, ja, det är ju då Somalia. Ja, ja. Du har också ett piratbolag, byrå. Ja, piratförlaget. Mm. Förlaget, ja. Heter mitt. Och vi var före Pirate Bay och alla de andra. Måste jag ju skynda mig. Okej, okay, så ni var de första pirater? Ja. Där är de andra på piratförlaget. Ja, de andra härmade oss. Ja. Ja. Mm. Om jag säger Ikea, säger du? Ingvar Kamprad, Ämtaryd, Agunnaryd. Mm. Om jag säger Christiania, säger du? Hasch. Hasch. Hasch, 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 hasch. Hasch. Om jag säger Systembolaget, säger du? Världens bästa spritaffär. Om jag säger Föl, säger du? Fäll. Om jag säger snus, säger du? General. Mm. Vad? General. General. Jag märker det. General. Om jag säger Lisa Marklunds egen favoritdeckare, säger du? Kurt Wallander.